Jag tycker den här drömmen var viktigare för mig i det här skedet av livet än att ha de här uppdragen kvar. Utan jag skulle helt enkelt inte vilja avlida ändå och inte ha genomfört det här. Ja, vi startar ju vår jordenruntsegling från Stockholm idag. Och sedan följer vi James Cooks gamla rutt från 1768. Vi går ner till Kanarieöarna. Vi och fortsätter ner längs Sydamerikas kust till Kap Horn, ner till Antarktis, sen därifrån bort till Polynesien, Nya Zeeland och norr om Australien och sen genom Indiska oceanen till Kapstaden. Från Kapstaden över till Brasilien igen och sedan till Västindien och så från Västindien och hem till Stockholm igen. Det börjar ljusna lite vid horisonten. Vi har en fin gång, det är en 8-9 sekundmeter och vi gör en mellan 9 och 10 knop rätt mot Visby. Och under långsikt tillbringar jag rätt mycket tid här, ett par timmar per dygn med att analysera väder framåt kontinuerligt för att se om det, de ursprungliga prognoserna som man hade håller. Och när jag då tar in väderkartor på till havs så gör jag det via satellit. Enda möjligheten när jag ligger i hamn så kör jag på mobilsystemet där som det är betydligt billigare. Ja, nu är klockan 4 på morgonen och vi ser en vacker soluppgång. Jag sitter här på min vakt och lyssnar på musik. Jag just startat från Visby för några timmar sedan och seglar med medvind över Östersjön mot Ronneby. Det är en vacker högtrycksdag. Jaha, här sitter Helene och läser bok i medvinden. Det är en vacker dag. Akteröver ser vi det sista av Gotland som försvinner i horisonten. Någonstans mellan 11 och 1 på natten så körde vi uppenbarligen in i någonting som har fastnat i propellen. Och här står Arne i salongen och väntar på att kunna gå ner och undersöka vad det är som har fastnat. Ja, nu kommer Arne. Sitter förmodligen en jättestor segelsäck med rep och... En segelsäck? Åh! Har du fått bort någonting? Det är så instort, vet du. Jag vet knappt om jag klarar det. Vem fasiken kastar en hel segelsäck? Jag känner mig faktiskt lite nervös när jag står här och väntar. Men vi får se. Nu har ni varit nere i 5 minuter till. Så att jag får avvakta. Herregud! Fick du loss allting? Arne, har du fått upp det? Kan du ta upp detta? Ja, jag tar den. Ja, man förstår ju att det är lite svårt. Vad är det för någonting? Vad är det? Är det det sista? Det var det sista. Det är det sista? Jag ska vara ner och kolla att det verkligen inte finns någonting kvar i mekanismen där. Så ja. Något som tyser. Ja, kolla noga nu. Vad underbart. Det är klart när man tittar där så är det ju helt otroligt att propellen gick runt överhuvudtaget. Vi hade i alla fall en snittfart på 7,5 knop. Oj, oj, oj. Vad skönt. Vad skönt. Så, räddaren i nöden. Håll upp segelsäcken. Jaha, nu är det den 10 juni, lördag. Väldigt fint väder. Vi går i Killkanalen. Och möter nu här ett stort containerfartyg.
Kielkanalen är ju fortfarande en kanal som används mycket kommersiellt, så det är stor trafik av stora fartyg hela tiden. Ja, nu möter vi här i Kielkanalen ett jättefartyg som har ett djupgående enligt vårt AIS-system på 10,2 meter. Och som ni ser i kanten på kanalen där vi håller nu, där visar det är bara 6,7 meter. Så den här båten måste hålla mitt i kanalen för att överhuvudtaget komma igenom. Han ligger extremt... Det är bara 62. Han ligger extremt mycket i mitten, ja. Ja, han måste göra det för att inte gå på grund. Ja, här ligger jagaren i Fehrhafen i Rotterdam. Rotterdam är världens största hamnstad och Fehrhafen ligger 19 sjömil in från havet vid Hoek van Holland, så man går längs floden Maas in mot stan. Här har vi nu legat några dagar. Det är en hamn som är liten med många äldre båtar och man har gångavstånd till det mesta i Rotterdam centrum. Vi uppklädde tänderna ikväll. Vi ska faktiskt gå på en trestjärnig restaurang i Guide Michelin. Det här att hitta det bra restaurangen var ett jätteproblem för oss förr, för att innan vi kom på det här med Guide Michelin. För att när man kom till stad, det är väldigt svårt att döma restaurang på hur den ser ut från utsidan. Vi är på väg till Kaos där vi ska ligga några dagar. Kaos är ju Englands Sandan eller Marstrand kan man säga. Oerhört mycket båtar ute. Ja, nu ligger jagan i Kaos Jotthaven. En lördagkväll med en skog av master. Detta är Englands verkliga seglarcentrum. Och man ser verkligen att det är fullt med båtar överallt. Här ska vi ligga kanske en vecka innan vi går vidare över Biscaya till La Coruña. Nu är vi på väg till La Coruña i Galicia, norra Spanien. Och vi passerar precis nu The Needles, som är väl utposten mot Atlanten. Ja, The Needles är verkligen ett berömt sjömärke. När man lämnade Solent och kommer ut på havet så lämnar man The Needles. Hur är väderutsikterna, Helene? Vi har jobbat med det. Du, de ser faktiskt väldigt bra ut. Vi kommer att kunna segla ända fram till i natt. Ja. Yeah. Och sen kanske det blir ett par timmar eller några timmar som går för motor. Det har varit en mycket fin högtrycksdag, men ibland när det är högtrycksdagar så finns det en nackdel att bli kraftig dimma, och som synes nu så har det blivit en väldigt, väldigt dimma. Man ser praktiskt taget ingenting åt något håll, utan det får man förlita sig bara på radarn och AIS-en. Och sen om vi går över och tittar på det elektroniska sjökortet. Här kan man alltså se Expansa där uppe. Den är 5 sjömil ifrån oss och har en kurs, så den är inte nära kollision. Om något stort fartyg kommer att passera oss mindre än, på mindre än 2 sjömils avstånd inom 15 minuter, då går ett pipljud där ombord.